Ja? Ska vi? Filmar du när jag tog upp min mat ur min app? Jo, men vart ska vi? Sa du? Vart ska vi? Vi ska till ett handrail som kanske är jättedåligt och då måste jag skämmas. Okej. Vad har du tänkt dig? Jag vet inte. Vi tänkte på sist att det var jobbigt faktiskt. Jag tänkte run up the first. Eller fan, vem är med? Du kan okeja det, Emil. Ja. Alltså, trappan kunde ju börjat här liksom. Ja, railet började. Vad tror du, Hallberg? Men det är inte så här. Det är mycket bättre. Det är lite igenvuxet. Jo, nu ser jag. Fan, vad skönt. Hej. Nej då, det är lugnt. Jag mixtrar med mina blixtrar. Det är för jävligt. Det är ditt fel. Barnlig Sander. Det är ditt fel. Emil. Vad ska du göra då? Jag ska sluta tjata om när jag lade hela tiden. Känns för dig? Känns bra. Advanced copy. Two steps from the borderline. Anything closer will kiss the nine. Think I'm out the game, you're out of your mind. Cause I stay on track like transit line. Keeping nappy all braided up. Dirty in the cockpit, braided up. Stop fronting when you made it up. Turn them hoes you can't fade it up. Turn looks like tight and wide. Still tricking all hoes like hide and fly. Why niggas don't give you much respect. Cause I seen you getting slapped with the empty can. Jag kastar det, så är det like Bolly bort och igår då. When I hunt in town, birds and rats hate dogs. Cause I'm ancient cat. And you can eat my ass and have a coke with that. Use a spoon unless you want the fork. Pull my dick out, watch your room get dark. Ska vi filma live på det då?